Hej och välkomna till micstudios. Vi sitter här med SIR REG. Och jag tänkte att ni kan börja med att presentera er själva. Så kan vi köra en liten runda. Okej, okay, tjena. Filip här. Vad spelar du ungefär? Vad spelar du? Jag spelar mandolin. Och jag har precis skaffat en irländsk bazook också. Ja. Ja, Mattias här. Kallas för Liss, efternamnet då, mera. Jag är trummis. Simple as that. Karin heter jag, spelar fiol. Ja, det är väldigt kul att göra det i såna här sammanhang och få elektrifiera fiolen och komma ut och köra järnet, helt enkelt. Ja. Johan heter jag, spelar elgitarr. Första gigget idag, så att, nytt. Mattias Söderlund, elbas. Crisp, elgitarr. Brandon Sheehy, song, akustisk gitarr. Nice. Så, jag tänkte börja med frågan hur ni alla blev intresserade. Vad var det som fick er bli intresserade av musik? Hur började ni med musik? Ska jag köra ett varmt in? Alltså, för mig var det nog väldigt mycket, jag var jävligt dålig på fotboll, jag var jävligt dålig på hockey, jag var ganska dålig på mycket saker, men var det någonting jag kunde göra var att spela trummor, tror jag. Det som fick mig först intresserad av musik var nog, när jag gick i högstadiet i sjuan så var det en lärare som visade mig, tyckte att jag skulle lyssna på AC/DC. Och jag visste inte vad det var för någonting överhuvudtaget. Men jag tänkte, fan, det här ska jag kolla upp. Och så hörde jag först Highway to Hell-plattan. Och då blev jag i princip blown away. Och ja, det blev mycket luftgitarrsolon och grejer. Och så då skulle jag ha trumset i princip. Och sen på den banan var det, kan man väl säga. Men, så. Ja. Mina föräldrar spelar mycket musik och spelar och sjungit och jobbar som lärare och det var mycket musik hemma. Spelar och sjung och sådär. Så när man fick börja spela på musikskolan som det hette då, så då kunde man börja spela fiol tidigare än vad man kunde andra instrument. Och sen hade jag en storebror som spelade fiol också. Han var ju, såg jag upp till och det vill jag också göra. Så då började jag spela fiol. Och sen då har jag spelat klassisk musik och varit inne på den banan väldigt, väldigt länge och sådär. Sen så träffade jag Brennan här och han spelar musik och irländska musiken kom in. Så började jag köra det och sen, ja, nu står man här och vevar i ett punkrockband och har fortfarande kör klassiskt och även andra genre. Det är bara kul att spela olika och ja. Ja. Jag fortsätter som Karin. Musik har alltid funnits hemma. Sen, jag började faktiskt spela trombon när jag var 4 år. Och det höll på mig i 10 år ungefär. Sen började man kom upp till åren, då var det coolare att spela elgitarr, så då fick det bli det. Jag vet inte faktiskt om jag ska vara ärlig. Men det är väl så, det är samma sak där, att det fanns alltid musik hemma. Min pappa var väldigt musikintresserad. Han hade en stor skivsamling och jag har alltid lyssnat på musik och jag visste redan från när jag var väldigt liten att jag ville spela musik. Sen var det bara, det är väl en av de sakerna som har hängt i hela livet. Så enkelt är det väl. Ja, precis. Musik har alltid funnits kring en. Ja. Jag var lite rädd att vi... Ja. Jag tycker ni sammanfattade det helt bra. Ja. Och sen var man lite rädd att man skulle kanske råka ha en för bra inkomst, så det var bäst att börja turnera. Men eftersom ni har ju ganska, eller olika bakgrunder allihopa, hur hittar ni ert sound och liksom, hur blev ni ett, om man ska säga så, eller ett band och liksom, det här ska vi göra?
Jag kommer från Irland, från Dublin, och jag växte upp med lite folkmusik från min far, well, my uncle, just put it that way. Jag spelade mycket på sessions, på pubbar på söndagar. Jag tänkte, fan, det är ganska häftigt, men nej, det där typen musik vill jag inte spela, helst inte spela. Så jag körde lite Britpop, Blur, Oasis typ. Och sen flyttade jag till Sverige 2001, så jag hade en stor hemlängtan. Så jag gick in på biblioteket och lånade lite CD-skivor från irländska band som The Dubliners, The Pogues, Flogging Molly, etc. Och sen, ja, jag startade a band där med Carden i Köping. Och jag tänkte jag ska blanda det där Britpop som jag tyckte mycket om tillsammans med irländsk. Ja, SIR REG was born. Yeah, but it was a challenge. For we're still doing that to this day, throwing different styles into the mix. Yeah. So that's yeah. Har ni, nu blir det så här individuell fråga fast också som ett band. Har ni några nuvarande mål som ni känner att ni vill nå typ med bandet eller individuellt? Ja, jag vet inte. Det ständiga målet är ju att turnera. Ja, turnera, precis. Turnera, turnera. Ja, ja, precis. Men vägen till att turnera är, ja, men skriva ny musik, spela in plattor, ge ut plattor och sen kunna ha någonting att marknadsföra. Ja, ja, precis. Men personligen så är målet att bara vara ute och spela så mycket som möjligt. Och sen att få spela på en sån här festival, det är ju alltid fantastiskt. Men det spelar ingen roll om det är små klubbar eller stora festivaler. Ja, jag trodde du tog upp micken där. Nej, men då har jag frågat, hur ser era låtskrivarprocesser ut? När ni skriver musik ihop, eller skriver ni alla ihop, eller är det, har ni någon teknik hur ni gör, eller? Vad händer? Jag brukar skriva hemma och spela in på telefonen. Skicka över det där raw materials till Chris. Han sätter in någon typ trumgrejer typ, från hans dator eller något program han kör med, jag kommer inte ihåg vad det heter. Men ja, så det låter som en låt. Och sen resten av bandet får den. Vi skickar låten till dem och sen de kör sina eget på det. De lägger lite av deras själv, sig själv i den. Sprinkle the fairy dust. Ja, precis. Har ni, vad är det era största inspiration idag? Vad är det som fortsätter få, alltså så får er att fortsätta hålla på med musik? Och för att man måste. För att kultur, musik, all kultur är väldigt viktig överhuvudtaget i stort och smått. Och att kunna se, när man ser folk som är så glada över att få höra och få vara med om såna här sammanhang och att, ja, kultur till folket, och att det är viktigt och det är roligt och det är grundläggande också. Ja. Alltså, det är ju det. Ja. Ja, men jag och Johan gick omkring på festivalområdet här för någon timme sedan och var, ja, men folk lite titt som tätt kom upp och liksom, ah, fan vilken energi, så otroligt kul att se er, och bara en sån grej får en att vilja fortsätta, och det är otroligt tacksamt. Och nu har vi kommit till den sista frågan, då vill jag att ni alla ska säga åtminstone ett tipsvar till de som sitter och kollar. Har du något tips till unga musiker för att komma ut i dagens musikindustri och bransch? Vad är ert tips till oss liksom? Spela, spela och spela. Ja. Det var en väldigt bra fråga faktiskt. Det är ju en tuff bransch såklart att komma in i, men man får inte ge upp helt enkelt. Låter lite klyschigt kanske, men ja,
hålla ihop, ha målsättning. Antar jag. Det är väl det viktiga liksom. Att man verkligen vill. Och sen också är det väl mycket uppoffringar såklart också. Med att spela musik. Alltså man måste se till att man kan. Ja, men om man har möjlighet och kan man turnera, kan man ta spelningar. Att man liksom inte, nej jag kan inte göra det här, jag har inte tid. Eller jag ska göra det där, han ska plugga, han ska jobba, han ska göra någonting annat. Utan man måste hitta en enhet tror jag som band. Det tror jag är väldigt viktigt. Att man vet att okej, men det här är det vi sätter först. Någonstans. Och att man har den målsättningen. Och att det finns liksom i, ganska självklart i bandet. Att man hela tiden strävar mot ett gemensamt mål tror jag. Det är nog, jag tror, kan man hitta det som ett band, då kan man komma säkert hur långt som helst. Om man bara har viljan liksom, tillsammans. Någon som vill tillägga någonting? Precis, våga ta lite risker och liksom vara lite modig, men liksom så här, våga ta om det gäller att ha lite tur med mycket, liksom hårt jobb och liksom fortsätta ha kul med sitt instrument, utvecklas, kanske om du fastnar så kanske testa något nytt instrument eller något nytt band eller konstellation, men framförallt också liksom försök hitta där du passar in. Och liksom, ja precis, det är både lite uppoffring men också lite, alltså mycket glädje och precis, ha kul med det och att det är en lång process. Det är inte så, man kanske börjar spela ett instrument och sen så imorgon så har du, utan liksom våga tro på dig själv och kör på din grej och våga ta kontakt med folk omkring dig och så. Men jag tror mycket på att vara driven oavsett om det handlar om att spela in musik i, alltså, i ditt sovrum eller att vara ute och spela allt ifrån liksom, open mic kvällar till pay to play klubbar och sådär. Liksom, syns det att du vill vara där och syns det att du, eller hörs det att du vill höras så ja, det kommer löna sig, men det måste finnas en glöd. Det är ingenting som kommer av sig självt. Nej, det är en tuff väg. Ja, tyvärr. Jag skulle väl säga som så. Plöj din egen fåra. Försök inte att hänga på vad som är liksom coolt just nu. Utan, eller det som liksom, det som säljer just nu, för att lagom till ditt band har blivit svinbra på att spela den musiken så har liksom den trenden lagt sig. Eller så blir man ett band som ett följarband så att säga. Man blir ett till band som aldrig kan ta sig upp på liksom den översta, högsta nivån. Utan, och sen också så här, kom i tid. Var inte ett arsel. Drick inte för mycket. Men det är ganska enkelt. Alltså det är så här, håll tider. Alltså det finns en tid och en plats att vara divig. Alltså när det är din gigtid, kör hårt. Men för och efter, se till att komma av scenen, för att det är alltid ett band som ska på efteråt. Och man får inte liksom, man får ingen cred för att man lämnar sina grejer strödda över scen eller att man dricker upp huvudbandets bira liksom. Ja, men det är faktiskt så enkelt det är liksom. Det är skittråkigt, men liksom var inte ett arsel liksom. Och kom i tid. Det är liksom, det är väl det bästa. Har du några tips också? Ett sista tips? Våga skriva bra låtar. Låtar som du tycker är bra. Inte för du tror att andra tycker är bra. Och om det känns fel, är du på rätt väg. Tack så jättemycket för att ni har kommit hit. Och tack för att ni svarar på alla frågorna. Tack så mycket. Tack själv. Tack.